rollen en artist eller en kreativ människa har i samhället, den är väldigt viktig. Man kan framförallt se det nu under pandemin. Hur mycket människor är i behov av underhållning i form av alla medier. Så att speciellt nu när man är isolerad, då får man verkligen se vilken kraft kreativitet och underhållning har på människor. Så det är väldigt viktigt. Jag tycker inte heller att alla de människorna som bär på den här kunskapen och uttrycker sig kreativt får den kredden som de förtjänar. Det är inte som att liksom vara duktig på andra ämnen i skolan som du kanske har lättast och alltså lättare att lyckas med här i livet, utan som konstnär är det lite mer struggles och svårare att hitta sin plats i samhället. Oftast är det människor som är kreativa sidan om sitt ordinarie jobb som de gör till, vilket är lite synd. Men om man verkligen brinner för det, det är bara att köra. Det är jätteviktigt. Det är så väldigt själsligt. Du uttrycker dig med något som man inte kan sätta ord på. Alltså jag har alltid varit kreativ, jag har alltid hållit på med någonting. Antingen jag höll på med att rita, teckna mycket på papper. Gick över till måleri och sen gick jag över till skulpterandet. Men att uttrycka mig kreativt har jag alltid gjort sedan jag var 3 år. Nonstop. Utbildades till formgivare. Jobbade som illustratör. Ritade digitalt i datan. Så att på ett eller annat sätt har det alltid varit en del av mitt liv. Det bästa rådet jag kan ge till någon annan är att egentligen ta inte livet på för stort allvar. Även när det gäller att producera konst eller vara kreativ. Ha kul med det. Och var inte så fokuserad på att du är stuck in the mud, att du sitter fast. Utan bara fortsätt att göra det för din egna skull och inte för någon annan. Så länge du tycker det är roligt så kommer det lösa sig. Mitt drömprojekt är någonting som jag jobbar med. Jag har ju hela tiden ett drömprojekt och sen så lever jag upp till det eller ja, åstadkommer det. Men jag skulle tippa på att det absolut största, det vore att kunna jobba med brons i framtiden, stora bronsskulpturer. Varav en som jag vill ta fram som en stor figur i form av en monolit till exempel, som är placerad någonstans väldigt öde. Tanken är då att när någon människa kommer förbi den här skulpturen ska känna wow, vad gör den här skulpturen här ute? Blir lite förvirrad. Det ska väcka tankar. Det tror jag, det vore nog mitt drömprojekt. Min kreativa process och hur jag vet vad jag ska skulptera. Jag vet oftast inte vad jag ska skulptera, utan det är oftast någonting som bara kommer till mig. Alltså från tumma intet. I form av en idé eller tanke. Alltså som bara liksom... Ibland om jag promenerar någonstans och ser någonting eller kopplar det till någon tidigare händelse i livet och bara vill uttrycka det på något sätt. Kanske om jag har någon period i livet där jag är väldigt insatt i ett visst ämne och vill uttrycka mina känslor kopplat till det här ämnet till allmänheten eller folket runt omkring mig. Och vet att jag kan inte berätta om det här ämnet för att folk kommer att tycka att jag är helt galen. Då uttrycker jag mig genom min konst. Och så kanske det väcker nyfikenhet hos Anna.
jag gör ju vissa skulpturer anpassade för alltså hemmet då. Och sen har jag ju andra skulpturer som är anpassade för att sätta ut utomhus. Och hur jag formgör dem är lite olika. Eftersom skulpturerna som ska placeras utomhus måste ju vara anpassade för kanske ytorna och kan se ut lite hur som helst. Formen måste anpassas. Det kan inte vara en arm som sticker ut som är smal eller en för lång näsa till exempel, för att det är någon som kommer kunna sparka av den hur det som helst. Även om de gör det ändå. Så det krävs ändå en viss typ av vad heter det, förberedelse. Men om jag i både betongverken och i skulpturerna som jag gör för försäljning, så är det ändå en samma stil. Jag försöker ha en lite, hur ska man säga, en len yta. Det är lite Disney-influerat. Det är lite Romero Britto-inspirerat. Det är lite Timmy Sneaks-inspirerat. Stora konstnärer som jag ser upp till. Jag har plockat lite här och var. Man kan se det lite i formen på ögonen, på näsan, händerna, hur de ser ut. De flesta kanske känner igen lite mer Disney-influerat i det. Alltså, vad de är gjorda av, det är lite olika material. De flesta är gjorda av en animationslera som man bakar i ugnen. Men vissa är även gjorda av lufttorkande lera. Och sen producerar jag även vissa i resin. Som då en form av, det känns som en hård plast. Och ja, om det är någonting som ska skickas till exempel, en skulptur som ska massproduceras, då försöker jag göra den i resin för att det ska inte förstöras när man skickar den. Ja, du behöver inte särskilt mycket för alltså, om du vill komma igång och skulptera. Det är egentligen bara att, alltså, du behöver egentligen inte någonting alls. Du kan gå ut och hämta lera i naturen. Var man nu hittar det. Men jag skulle rekommendera att börja med att köpa, beroende på budget, kanske det finns lufttorkande lera, kostar 60 kronor. Terrakotta självtorkande där hemma. Eller Supersculpey, som är en viss form av animationslera. Det är nog vad jag hade rekommenderat till någon som vill börja skulptera. Var inte rädd för att misslyckas. Som kreativ person måste man våga misslyckas konstant. För det är så man växer. Men det löser sig alltid till slut. Och sen, misslyckande är ju erfarenheter. Man växer av dem. Du blir bättre. Jag fick idén för ett tag sedan att jag vill göra en stor hund. För hundar, vem tycker inte om hundar liksom? Så att den här hunden heter Biggie, den är ganska stor. Men det är väldigt svårt att massproducera den för försäljning. Jag tycker om Biggie väldigt mycket, så jag vill behålla han för mig själv. Men i nuläget håller jag på att ta fram en liten mindre variant av Biggie. För att det är många som har frågat då, jag vill köpa Biggie. Och, men han är ju min. Så mini Biggie är på gång till alla som är intresserade.